Apostlagärningarna, del 10. Det hade nu gått lång tid och sjöresan hade blivit farlig eftersom fastedagen redan var förbi. Paulus varnade dem därför och sa: "Ni män, jag ser att den här sjöresan kommer att medföra skada och stor förlust, inte bara av last och skepp, utan också av liv." Men officeren litade mer på styrmannen och skeppsägaren än på vad Paulus sa. Och då hamnen inte låg bra till för att övervintra, bestämde sig de flesta för att gå ut därifrån och försöka nå Fenix, en hamn på Kreta som vetter mot sydväst och nordväst. Där tänkte de tillbringa vintern. Istället för att lyssna på Paulus råd, lyssnade officeren Julius på kaptenen och fartygets ägare, som valde att segla på till Fenix som ligger 34,5 sjömil västerut. Stormen. När så en svag sydlig vind blåste upp tänkte de att det skulle lyckas med sin föresats. De lättade ankar och seglade längs Kretas kust. Men snart därefter svepte en kraftig stormvind, den så kallade nordosten, ner från ön. Skeppet fångades och kunde inte hålla upp mot vinden, så vi gav efter och lät det driva. Vi kom i lä bakom en liten ö som hette Kauda och lyckades med nöd och näppe bärga skeppsbåten. Mycket tid hade gått förlorad och seglingen hade blivit farlig på grund av att fastedagen redan var förbi, vilket innebär att det var efter försoningsdagen, eller Jom Kippur. Den firas vanligen under september månad. Från 10 november till 10 mars är vanligtvis all sjöfart inställd för mindre fartyg. Paulus, som var uppväxt nära havet, kände väl till farorna med sjöfart denna tid på året. Så även Herren. När de hade fått upp den ombord använde de nödutrustningen och slog trossar om skrovet. Och eftersom de var rädda för att kastas upp på syrtenbankarna släppte de ner drivankaret och lät skeppet driva. Vi var hårt ansatta av stormen. Dagen därpå började de vräka lasten över bord. Och på tredje dagen kastade de med egna händer skeppets utrustning i sjön. Varken sol eller stjärnor syntes på flera dygn. Och den starka stormen låg på så att de till sist förlorade allt hopp om räddning. Ingen hade nu ätit på länge. Då steg Paulus fram mitt i blanden och sa: "Ni män skulle ha lytt mitt råd att inte gå ut från Kreta. Då hade ni besparat er den här skadan och förlusten. Men nu uppmanar jag er. Fatta mod. Inte en enda av er ska mista livet. Bara fartyget ska gå under. En ängel från den Gud som jag tillhör och tjänar stod nämligen hos mig i natt och sa: Var inte rädd, Paulus. Du ska stå inför kejsaren och alla som seglar med dig har Gud skänkt dig. Så fatta mod, ni män. Jag litar på Gud att det blir som han har sagt. Vi måste bara stranda på en ö." När den 14:e natten kom och vi fortfarande drev omkring på Adriatiska havet började sjömännen vid midnatt förstå att vi närmade oss land. De lodade och fick 20 famnars djup. Lite längre fram lodade de igen och fann att djupet var 15 famnar. De var nu rädda att vi skulle driva på något skarpt skär, så de kastade ut 4 ankare från aktern och önskade sedan bara att det skulle bli dag. Men sjömännen gjorde ett försök att fly från skeppet. De firade ner livbåten i sjön under förevändning att de skulle kasta ut ankare från fören. Paulus sa till officeren och soldaterna: "Om inte det stannar kvar ombord kan ni inte bli räddade." Då kapade soldaterna trossarna på skeppsbåten och lät den driva bort. Strax innan det började dagas uppmanade Paulus alla att äta. Han sa: "I 14 dagar har ni nu väntat och varit utan mat och inte ätit. Därför uppmanar jag er att äta. Det behöver ni för att bli räddade. För ingen av er ska mista så mycket som ett hårstrå på sitt huvud." När han hade sagt detta tog han ett bröd, tackade Gud inför dem alla, bröt det och började äta. Då fick alla nytt mod och tog sig mat i också.
Vi var allt som allt 276 personer ombord. Efter att ha ätit sig mätta lättade det skeppet genom att kasta vetelasten i sjön. När det blev dag kände vi inte igen landet, men vi fick syn på en bukt med sandstrand och bestämde sig för att om möjligt låta skeppet driva upp där. Vi kapade ankarna och lämnade dem i havet. Samtidigt löste de trossarna från styrårorna, hissade förseglet för vinden och styrde mot stranden. Skeppsbrottet! Men det drev mot ett rev när skeppet gick på grund. Fören borrade sig in och stod orubbligt fast medan aktern började bryta sönder av de kraftiga brännarna. Soldaternas plan var då att döda fångarna så att ingen skulle kunna simma iväg och fly. Men officeren ville rädda Paulus och hindrade den från att utföra sin plan. Han befallde att de simkunniga skulle hoppa i vattnet först och ta sig i land och därefter de övriga, en del på plankor och andra på vrakdelar från skeppet. På det sättet blev alla räddade och kom i land. På Malta. När vi väl var räddade fick vi veta att ön hette Malta. Lokalbefolkningen visade oss en ovanligt stor vänlighet. De tände en eld och tog hand om oss alla eftersom det hade börjat regna och var kallt. Paulus hade just samlat ett fång kvistar och lagt på elden när en huggorm kröp ut på grund av hettan och högg sig fast i hans hand. När de infödda såg ormen hänga från hans hand sa de till varandra: "Den där mannen är säkert en mördare. Trots att han blev räddad från havet lät inte rättvisan honom leva." Men Paulus skakade av sig ormen ner i elden och tog ingen skada. Folket väntade sig att han skulle svullna upp eller plötsligt falla ner död. När de väntat länge och sett att inget ovanligt hände honom ändrade det sig och sa att han var en gud. I trakten runt den platsen fanns det lantgårdar som tillhörde Publius, stormannen på ön. Han tog vänligt emot oss som sina gäster i 3 dagar. Malta var känt för romarna och grekerna som elite. Det låg cirka 90 kilometer söder om den mycket större ön Sicilien och hade kanske en av de finaste hamnarna i södra Europa. Publius far låg just då sjuk i feber och svår diarré. Paulus gick in till honom, bad och la händerna på honom och botade honom. Efter den händelsen kom också andra sjuka på ön till honom och blev botade. De visade oss sin uppskattning på många sätt och när vi skulle segla försåg de oss med vad vi behövde. Resan mellan Malta, Syrakusa och Reggio Calabria, eller Regium. Efter 3 månader seglade vi ut med ett skepp som hade övervintrat vid ön. Det kom från Alexandria och hade tvillingarna som galjonsfigur. Vi la till vid Syrakusa och stannade där i 3 dagar. Syrakusa var en stor hamnstad på Sicilien. Fotbollen väster om Torn på den italienska stöven. Den hade en utmärkt hamn och var omgiven av en 2 mil lång mur. Syrakusa är en av de stora städerna i antikens historia och bidrog till nederlaget i Aten under Peloponnesiska kriget. Här är ett Apollostempel byggt på det 5:e århundradet före Kristus. Paulus var nog inte ens i närheten av detta avgudatempel. Därifrån följde vi kusten och kom till Regium. Regium, moderna Reggio Calabria, ligger på tån av den italienska stöven, precis vid södra farleden till Messinasundet, gamla Fretum Siculum, vilket skiljer den södra spetsen av Italien från ön Sicilien. Liksom Syrakusa var Regium ursprungligen grundat av grekerna, cirka 750 f.Kr. På grund av sitt läge vid Messinasundet blev Regium snart den ledande staden i Calabria. Och 433 f.Kr. En mycket välmående stad och en livlig hamn för grekiska handelsvägar.
Vulkanen Etna på Sicilien syns i bakgrunden. Från Reggio via Puteoli till Rom. Efter att ha lämnat Reggio eller Regium via Messinasundet utan att gå på grund vid Skylla och farliga strömmar vid Charybdis som ligger runt udden norr om Regium. När det seglade förbi ön Capri, nära den södra leden till Neapelbukten, kunde det ha sett Vesuviusberget som dominerar den östra stranden av bukten. Denna vulkan ligger fortfarande som ett hot mot Neapel. Aska och lava från ett katastrofalt utbrott år 70 efter Kristus, cirka 19 år efter det att Paulus hade varit här, begravde städerna Herculaneum, Pompeji och Stabie vid dess bas. Kan det ha något samband med Paulus närvaro och hans tanke om den avgudatillbedjan som då pågick i dessa städer? En dag senare fick vi sydlig vind och den andra dagen kom vi till Puteoli. Där fann vi bröder som bjöd in oss att stanna hos dem i 7 dagar. Puteoli låg 32 mil från Regium på norra stranden av den berömda bukten som förut hette Sinus Puteolanus, nu Neapelbukten. Puteoli grundades på 600-talet före Kristus och 338 före Kristus föll den i romerska händer. Den var den stora hamnstaden för resenärer till Italien från öst och hamnen till vilken de egyptiska fartygen förde sina laster. Namnet Puteoli betyder svavelhaltiga källor som kom från de mineralrika källor som fanns i området. Det var en populär badplats för romarna som trodde att de varma källorna botade olika sjukdomar. Även om staden låg 12 mil från Rom släppte fartyg av sina passagerare och last där eftersom det var den närmaste stora hamnen till rikets huvudstad. Och så fortsatte vi till Rom. Från Puteoli gick sällskapet 32 kilometer till Capua på Via Appia, den viktigaste vägen till Rom på den tiden. Den kallades Långa vägars drottning och byggdes av Appius Claudius Secus 312 f.Kr. Den sträckte sig då från Rom till Capua. Omkring 244 f.Kr. utvidgades den till att nå hamnen i Brundisium. Bröderna där hade fått besked om oss och det kom ut ända till Forum Appii och Tres Tabernae för att möta oss. Då Paulus fick se dem tackade han Gud och fick nytt mod. Värdshuset Tre Taberne, som det kanske såg ut på Paulus tid. Det kanske det fick lite bättre mat än på länge under denna händelserika resa. Han hade säkert mycket att berätta för bröderna från Rom innan de nöjda och belåtna gick vidare i följe med den soldat som vaktade Paulus. Idag finns inte mer än golvet av Tres Taberne bevarat som ett minnesmärke. Paulus gick förmodligen in i Rom genom Capena-porten. Den var en av 16 portar i den gamla Servianska muren, en försvarsmur runt Rom som byggdes i början av 4:e århundradet före Kristus av den romerska senaten och påstås vara uppkallad efter den 6:e romerska kejsaren, Servius, på 600-talet före Kristus. Med en beräknad folkmängd på cirka 1 miljon 200.000 personer har Rom omväxlande beskrivits som kronan på verket för mänskligheten eller som den aristokratiske historikern Sallus beskrev den, världens gemensamma kloak. Staden hade skäl för både medborgerlig stolthet över sin arkitektur och skam för sina svindlande sociala problem, inte olikt dagens storstäder. Väl innanför den servianska muren tog officeren Julius sin grupp förbi Circus Maximus och den närliggande palatinen, då prydd med kejserliga palats. Hela gruppen följde sedan Via Sacra,
den heliga vägen genom Forum Romanum. Där fanns en och annan hednabyggnad att titta på. Slutligen tog Julius sitt följe till Castra Pretoria, barackerna och Pretorias borg, som byggdes under kejsar Tiberius tid i den nordöstra utkanten av Rom. Här rapporterade Julius till kommandanten i lägret och överlämnade Paulus och de andra fångarna med det dokument som tydligt angav åtalen mot honom. Han kan troligtvis ha sagt något om Paulus insatser under resan som var till hans favör. En karta över Paulus vistelse i Rom. När vi kom fram till Rom fick Paulus tillstånd att bo för sig själv tillsammans med den soldat som skulle bevaka honom. Eftersom Paulus inte hade begått något allvarligt brott och inte utgjorde något politiskt hot fick han hyra ett eget hus. Möjligen i ett som kallades Insulae, öar, som var utspridda över hela staden med den soldat som skulle bevaka honom. Med andra ord blev han satt i husarrest. Bilden visar ett romerskt Insulae, inte långt från Castra Pretoria, där Paulus möjligen kan ha vistats under det år han hade husarrest. Det var ett stort hus, nog att rymma det ännu fler, som nämns i Apostlagärningarna 28-23. Huset håller tydligen på att restaureras för att bli ett museum över Sankt Paulus. Att han verkligen bodde i detta hus bör man nog också ta med en säck salt. 3 dagar senare kallade han till sig de ledande bland judarna, och när de var samlade sa han till dem: Bröder, jag har inte gjort något ont mot vårt folk eller våra fäderna ärvda seder. Trots det blev jag fängslad i Jerusalem och utlämnad i romarnas händer. När de hade förhört mig ville de frige mig, eftersom jag inte var skyldig till något som förtjänade döden. Men judarna var emot det. Och då var jag tvungen att vädja till kejsaren, dock utan att anklaga mitt folk. Så det är därför jag har kallat hit er för att träffa er och tala med er. Det är nämligen för Israels hopp som jag bär dessa bojor. Det svarade honom: Vi har inte fått något brev om dig från Judén, och ingen av bröderna som kommit har berättat eller sagt något ont om dig. Men vi vill gärna höra från dig vad du tänker, för vi vet att den här sekten blir motsagd överallt. De bestämde en dag för honom, och då kom ännu fler till hans bostad. Från morgon till kväll förklarade han för dem och vittnade om Guds rike och försökte övertyga dem om Jesus utifrån både Mose lag och profeterna. Vissa lät sig övertygas av hans ord, men andra ville inte tro. När de inte kunde komma överens skildes de åt efter att Paulus hade sagt detta enda ord: Den helige ande talade rätt genom profeten Jesaja till era fäder när han sa: Gå till detta folk och säg: Ni ska höra men inte förstå, och ni ska se men inte inse. För detta folks hjärta är förhärdat. De hör illa med sina öron och sluter sina ögon, så att de inte ser med ögonen eller hör med öronen eller förstår med hjärtat och vänder om, så att jag får hela dem. Därför ska ni veta att denna Guds förälsning är sänd till hedningarna, och det kommer att lyssna. I 2 hela år bodde Paulus i den bostad som han hade hyrt, och han tog emot alla som kom till honom. Han predikade Guds rike och undervisade med stor frimodighet om Herren Jesus Kristus utan att bli hindrad. Ja, här slutar apostlagärningarna i Lukas berättelse. Man kan ju undra vad som hände sedan. Det kan du få reda på i den video som heter Paulus addendum. Paulus blev enligt utombibliska dokument halshuggen med svärd eftersom han var romersk medborgare. Petrus blev också mördad under Neros tid i Rom, korsfäst upp och ner, eftersom han med vördnad för sin mästare Yeshua inte ville dö på samma sätt som honom.
Petrus blev också enligt romerska katolska kyrkan den första påven. Hur nu det kan ha gått till. Vilken otrolig historia man byggt upp hela denna hedna religion på. Som har hämtat allt från den babyloniska tiden med Nimrod, hans fru och efterkommande. Men det är en annan historia som finns beskriven på många andra ställen. Påven är alltså en ersättare för Yeshua Messias. Behöver han någon ersättare? Att läsa hela Bibeln under andens ledning, att studera Toran och fira alla Herrens högtider är nödvändigt för att kunna förstå vad de goda nyheterna egentligen innebär. Då får man också en klar bild av denna falska kristna religions totalt grundlösa koncept. Läs gärna kyrkohistorien och du får en uppfattning vad den romersk-katolska kyrkan med hjälp av jesuiter har åstadkommit genom årtusenden. För den som vill veta mer rekommenderas Olof Amkops undervisning. Genom hans bibelkunskap kan du få en djupare insikt i vad som hänt genom åren och vad som är nära förestående. Uppläsare är huvudsakligen från Svenska Folkbibelns nätversion. Vi är mycket tacksamma för att få använda oss av detta. Kommentarer och en del röster kommer från videoproducenten Lars Borre, studio i Borås. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrättsinnehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte användas i vinstgivande syfte, utan bara spridas som gåva. I två partier har vissa textkorrigeringar gjorts av videoproducenten för att vara så trogen aposteln Paulus hebreiska tro som möjligt. Exempelvis har vår herres namn ibland ändrats till hans hebreiska namn Yeshua. Och troende har fått ersätta kristna eftersom Paulus aldrig själv kallade sig kristen. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt ideellt arbete och du har fri tillgång till ett stort antal videos om olika bibelböcker på YouTube. Sök bara på Lars Borre plus önskad boktitel. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.